Hei og velkommen, eller velkommen om du er ensom. Mer om grafer skulle jeg gå igjennom. Det er eksakt samme avsnitt eller område som även om du läser matte 2a eller matte 2b eller matte 2b CVUX. De är likadana allihopa här. Den som jag skulle gå igenom är att ibland får man en graf och då hittar man vilken modell är det. Eller vilken funktion föreställer grafen. Den som ni har gjort hittills med alla tillämpningar så fick ni en berättelse. Och den skulle ni leta efter modellen då. Eller funktionen. Det är nästan exakt samma. Men den här gången så använder man punkterna från grafen då. Till exempel här, det här är en andragradsekvation. Vad säger, den säger till mig att jag ska använda en andragradsekvation. Jag har inte fått. Som ser ut så här. I är lika med AX upphöjt till 2. Funktion, förlåt, jag har sagt fel, plus C. En andra gradsfunktion ser ut så här hela tiden. A multiplicerar med x upp till 2 plus bx plus C. Det är den som kännetecknas av andra grads. Den har minimi, så det, vi förväntar oss att A är positiv. Hur hittar man alla dessa? Hur hittar man alla dessa konstanterna? A, B och C-konstanter. Och då kan man använda allihopa den här. Oftast det lättaste att göra när x är 0. Alltså den här punkten motsvarar när det är x är 0. Och då hittar man C där. Oftast. Så om jag har 0 och negativ 6 så skriver jag här då. Om vi kan ta någon annan penna. Så här. I är lika med AX upp till 2 plus BX plus C. Då har jag negativ 6 i den här punkten. Negativ 6 är i. Så jag A multiplicerar med 0 upphöjt till 2 plus B multiplicerar med 0 plus C. Så ser jag att den här är 0. Det här är också 0 allihopa. Så har vi C är lika med negativ 6. Där var jag klart med den. Där var jag klart med C. Då har ni bara A och B att ta hand om. Hur gör man det? Så kan man använda båda dem. När man har två variabel som vi ska ta hand om. Så det räcker med två punkter. Så vi använder minus 1 och minus 3 nu då. Den här minus 1 och minus 3, den här punkten, handlar det om. Så om jag tar en annan penna kanske. Så att. Var är min penna nu då? Så att negativ 3, det är vår i, är lika med A multiplicerar med negativ 1 i parentes, det är jätteviktigt, plus B multiplicerar med negativ 1 igen. När det är negativ, det är jätteviktigt att ni sätter in i parentes, minus 6. Där är negativ 6. Så har vi, den här blir positiv, så har vi A. Det blir negativ, så har vi minus b, minus 6, om vi har plus 6 där, plus 6 där, plus 6 där, så har vi egentligen 3 här. Ska sudda bort den, så att vi behöver inte ha den. Så, a minus b är lika med 3.
Så skriver jeg her nå, vi har det første, a minus b er like med 3. Skal vi titta på den sista punkten? Den här sista punkten handlar om den här punkten. Den. Så har man 4 och 2, den sista punkten som vi har där. Så har vi 2 är y är lika med. A multiplicerar med 4 upphöjt till 2. Då behöver ni inte i parentes, det är positivt. Plus b multiplicerar med 4. Minus 6. Man plus 6 där. Plus 6. Så har man. Den här är 16a. Och den nästa är plus 4b. Och vi har 8 på vänster led. 4b, inte 46. Om man kan dividera det med 4 så har man 2. Är lika med 4a plus b. Så den nästa ekvation som vi har är 4a. Plus b är lika med 2. Som ni ser nu är vi tillbaka i kapitel 1. Det här är linjär ekvation. System av ekvationssystem. Linjära ekvationssystem. Två ekvationer har vi. Det finns två sätt att ni kan räkna. Additionsmetoden eller substitutionsmetoden. Vad ni än väljer. Det kommer ni, om ni gör rätt så kommer ni att få rätt svar. Men det enklaste just nu, därför jag har negativ b och positiv b. Det enklaste är additionsmetoden. Så om jag adderar dem nu då, så den här blir 0, så har jag 5a är lika med 5. Nu har jag, om jag dividerar båda med 5, så har jag a är lika med 1. Och när man har löst A, så det är jätteenkelt att lösa B. Jag kan ta här då. Om den här, ekvationen här, tar jag lite ner här. Så har jag 4A plus B är lika med 2. Så är det 4 multiplicerar med A. Nej, 1 skulle vara där. 1 plus B är lika med 2. Så har jag minus 4 där. Minus 4. Så har jag b är lika med negativ 2. Så har jag a. Har jag b. Och jag har c här också. När man har den. Så sätter man. Jag har glömt att sudda bort den här. Den här är fel. Jag gör lite fel där. Ska sudda bort. Nu har man. En penna till. Så. I är lika med. Vad är A? Vi har 1. Så behöver vi inte skriva här. X upphöjt till 2. Och vi har B som är negativ. Så negativ. 2X. Och vi har C som är negativ. 6. Så den här funktionen. Föreställer y är lika med x upphöjt till 2 minus 2x minus 6. Och kom ihåg att från kapitel 1 och kapitel 2 ni har lärt er olika funktioner. Den första som ni har lärt er är f. Y är lika med kx plus m. Det betyder att ni måste leta efter k och m. Det räcker med två punkter. Den andra är andragrads funktion. Det ska vara lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Och då måste ni ha a, b och c. Oftast tre punkter ni ska ha. Nästa. Vi kanske kan skriva också en annan beteckning. F av x också. Och sen ni lära er. F av x är lika med i. Då är det c gånger a upphöjt till x. Så har ni potensfunktioner. Nej, förlåt. Exponentialfunktion.
Då behöver ni två punkter här också. Och sen vi har det sista egentligen. Det inte ingår i kursen. Men vi har tredje grads funktion som heter så här ax upphöjt till 2 plus bx upphöjt till 2. Nej, upphöjt till 3 först. Ax upphöjt till 3 plus bx upphöjt till 2 plus cx plus d den här gången. Då har man den högsta graden är 3. Men det sista uppgiften här handlar om det tredje grads funktion. Så kan vi titta på det senare. Okej, lycka till!